kommer hon här. Nu kommer hon. 6 korta där, ja. Du är smart. Kommer hon här vi står. Vi backar. Låter hindret komma till dig. Formar, kommer ner, känner efter. Tittar. Perfekt. Titta när hon titta, ni ska ju titta på henne, Frida. 6 korta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Samlar ihop. Då kommer där det står Petra ett litet tips. Samlar ihop. Och tar tid på det. Verkligen rider ihop galoppen nu.